2020 går till historien som den vår då vi ställde om allting. Även vi i kyrkor i Linköping har fått göra detsamma. Vi hade planerat att vara tillsammans den här pingstdagen utanför slottet Bjärka-Säby och där firat en stor pingstdagsgudstjänst, många kyrkor tillsammans. Men istället har jag nu bjudit in representanter från de fyra olika arrangerande samfunden av den här pingstdagsmöte hit till kupolen i Köping för att samtala om pingsten. Så välkommen till en annorlunda pingstdag 2020. Fönster öppnas, mörkret bryts med en hälsning om ett rike, om att allting kan bli nytt. I ett möte, i en blick, i den verklighet vi fick, kan vi ana dig i allt. I ett leende, ett ord, i kvarteren där vi bor, känna värmen i din röst. Du möter oss här, just precis där vi är. Du möter oss här. Du möter oss här, just precis där vi är. Du möter oss här, just precis där vi är. Den som spränger gränser, du är den som ger oss tid, vänder motståndet till längtan för att ge oss av ditt liv. I ett möte, i en blick, i den verklighet vi fick, kan vi ana dig i allt. I ett leende, ett ord, kvarteren där vi bor, känna värmen i din röst. Du möter oss här, just precis där vi är. Du möter oss här. Du möter oss här, just precis där vi är. Du möter oss här, just precis där vi är. Tror på dig, jag vill tro. Du visar dig, vill möta mig, hjälp mig tro. Du frågar mig om jag kan tro på dig, ja, jag vill tro det. Du visar dig, du möter mig. Precis där vi är, du
möter oss här. Du möter oss här, just precis där vi är. Du möter oss här, just precis där vi är. Just precis där vi är. Tack så mycket, Samuel Furingsten, pastor i Johanneskyrkan tillsammans med sitt band. Nu har de två första gästerna här, Sofia Bergholz, präst i Anska kyrkan, och Mattias Everborn, pastor i Citykyrkan. Anska kyrkan, del av Svenska kyrkan, också knuten till EFS, Evangeliska Fosterlandsstiftelsen. Citykyrkan, vilken samfund tillhör ni? Evangeliska Frikyrkan. Och vilka fler kyrkor i det samfundet finns här i stan? Ja, då har vi Ryttargårdskyrkan, Johanneskyrkan och Nygårdskyrkan. Och Svenska kyrkan förstås. Det finns överallt i massa skepnader. Precis. Pingstdagen är ju, det är ju en jättestor helg för oss i våra kyrkor. Pingstdagen var ju den dag som faktiskt kyrkan bildades. Det är vår födelsedag, så grattis, grattis får man säga. Och det skedde ju utifrån att den heliga ande kom över de som var samlade av lärjungar då, Jesu lärjungar i Jerusalem. Fyllda av anden så började kyrkan byggas. Det här berättas om i Apostlagärningarnas första kapitel och om hur de fick uppleva hur de blev fyllda av Gud. Mattias, har du någon egen så här liknande erfarenhet av anden? Och finns det något som du skulle kunna berätta om? Ja, jag funderar just på vad jag skulle säga. Jag tänker det här att anden, det är liksom Guds sätt att vara hos oss. Och om jag skulle tänka på någon speciell erfarenhet eller upplevelse, då kommer jag att tänka på när jag som tonåring var med i ungdomskören och vi hade hamnat i Norrköping av alla städer i världen. Oj. Och i den gamla pingstkyrkan där det fanns en ganska brant scen och en speciell sån här gubbhylla där den dåvarande äldste kåren fick sitta på. Jag skulle fram och hålla ett kort litet vittnesbörd där. Och när jag kom fram och ställde mig och tittade ut över församlingen och även ner på de här härliga gubbarna där vi stod då, kören lite ovanför, så hade jag en sån otrolig upplevelse av att Gud var där. Det var en upplevelse utav helhet, utav ja, men ljus och närvaro som bara gick igenom och utanför egentligen allt annat. Och jag funderar just på efteråt, försökte bli klok på vad var det jag upplevde egentligen? Var det de extra fromma människor som satt där eller var det så? Men Gud är verkligen hos oss i sin kyrka. Och det är ju det som pingsten handlar om. Gud hos oss. Vad har den upplevelsen betytt för dig sen efteråt? Just den erfarenheten. Livet är ju ett pussel med många olika erfarenheter och processer och sådär. Men skulle jag leta efter någon form av så här kallelserfarenhet någon gång, att bli pastor, att arbeta i kyrkan, så kanske jag får gå tillbaka till den erfarenheten. Och en slags insikt om det här med att vara församling, vara en kyrka, vad fantastiskt det är. Ja. Och du, Sofia, har du någon sån här värdefull erfarenhet du skulle vilja berätta om? Ja, jag vet inte om jag kan sätta ord på någon sån här specifik händelse, men jag har några olika. Och det jag tycker är lite häftigt är att vi får vara i det här sammanhanget med folk från så många olika kyrkor och att det är liksom en ekumenisk grej och att det är pingsten vi pratar om och samlas kring. För att för mig så har de här personliga upplevelserna av den heliga ande och det här Gud hos oss, det är så väldigt knutet till de
ekumeniska sammanhang som har funnits till. Alltså det här olika kyrkor där någonstans där olika traditioner möts och bryts och kanske liksom det oväntade händer. Och det har varit flera olika delar av mitt liv. Jag vet, alltså när jag var tonåring, alltså då var ju pingstren, det var ju bland de värsta skällsorden jag kunde. De var ju superläskiga liksom. För jag hade ingen erfarenhet. Jag var i min ungdomsförsamling, det hade varit i Svenska kyrkan och sådär. Men sen så började det vara olika ekumeniska ungdomssamlingar som gick runt mellan de olika kyrkorna i stan. Och det var verkligen alla representerade. Och där fick jag dels fira gudstjänst på ett annat sätt. Och jag fick utmana mig själv i mina föreställningar om hur Gud är och hur Gud liksom verkar och möter oss. Mm. Och när jag vågade liksom gå utanför mina ramar, då var det som att där var ju Gud redan och mötte mig på ett sätt som bara, ja, så här kan det ju också vara. Mm. Ja, fint. Ja, det är stort. Jag är pastor här i Pingstkyrkan och vi det är inte ett skällsord för mig längre, kan jag säga. Okej, tack. Disclaimer. vi kallas pingströrelse och så utifrån att vi har betonat mycket av pingsterfarenheten och en teologi runt att bli fylld av heligand och så vidare. Men om vi går till Anska kyrkan då, där du är präst, vad kännetecknar er som församling i vad just gäller undervisningen om den heliga ande och om så här karismatiska uttryckssättet som talas om i Bibeln? Men det är spännande, för vår kyrka står ju i, dels så är det Svenska kyrkan som är otroligt bred i sina uttryckssätt och former. Också EFS som ju är en ganska liten rörelse men som också är ganska bred. Svenska kyrkan har ju liksom historiskt knutit erfarenheten av anden till ordet och sakramenten. Det var ju liksom Luthers grej, verkligen. Och EFS är också en rörelse som på något sätt har betonat liksom korset, blodet, nåden, försoningen. Mm. Väldigt mycket de sakerna. Men samtidigt så i båda sammanhangen så har ju den karismatiska rörelsen liksom funnits fast lite underifrån. Och inte så genomgripande inom Svenska kyrkan, kanske överallt. Men åtminstone på senare år så har det varit ganska påtagligt inom stora delar av EFS i alla fall. Och om man tittar på hur det är i våran kyrka, Anska kyrkan, så tror jag att det är ingen som ställer sig upp i våran söndagsgudstjänst klockan 11 och säger så säger Herren. Men däremot så tror jag att vi pratar med varandra om den här förväntan på att Gud faktiskt möter oss personligen. Och att Guds ande arbetar med oss och i oss. Och att vi som församling behöver, hur ska man säga? Ja, men vi är många och vi behöver liksom, vi fungerar som bäst om vi gör det i det som Gud har liksom kallat oss till att vara. Och de gåvor som han har utrustat oss med. Både de naturliga gåvorna men också de nådegåvorna. Mm. Mattias, om man går till Citykyrkan eller till också bredare Evangeliska frikyrkan, vad kännetecknar det? Ja, alltså när jag ska tala om anden så får jag problem att avgränsa mig, för när man ser och studerar, finns det någon aspekt utav det kristna livet som inte anden är med det gäller medverkare. Men om jag ändå ska försöka se vad försöker vi erövra just nu och upptäcka mer av. Så förra söndagen så höll jag en predikan om det här med kraften i Jesu namn. Det är någonting som kommer ganska mycket i apostlagärningarna och kanske nämns egentligen minst lika mycket som anden eller så. Men, och det är också det här med Gud hos oss, att anden finns och verkar mitt ibland oss. Och det är ju till vår personliga upprättelse och vägledning och att vi känner igen den här gemenskapen med varandra och i bönen. Men det finns också det här med kraften att Gud visar sin kärlek och omsorg
i saker och ting som går ut över mänskliga dimensioner och kapaciteter i helande till exempel. Jag tänker på förra våren hade vi en liten kurs i Dela det vackraste som handlade om att berätta om sin tro. Där var folk från olika kyrkor också. EFS var med i den där kursen. Och en kväll så talade vi om att också ja, men verkligen släppa in andens möjligheter i det här och konkret be för sjuka och upptäcka att Gud kan verka inte någonstans bara långt bak i historien utan också här. Och det var en sån här kväll som var riktigt präglad av glädje. Det var, efteråt var det som att folk ja, var lite ovilliga att gå därifrån för att det fanns liksom en smak av att Gud gör någonting här. Och vi bad där för varandra. Och två veckor senare så var det en man där som var med som kom fram till mig och sa att ja, efter den här bönestunden, jag har haft problem med min rygg i många år. Och efter att vi bad tillsammans där, så jag har inte kunnat gå så här bra på hur länge som helst. Liksom. Ja, Gud är inte bara där borta, utan här och nu. Och vi har så mycket att erövra och upptäcka. För att fråga dig, Sofia. Du sa att ni har traditionellt betonat framförallt den helige ande i relation då till sakramenten, alltså dopet och nattvarden. Liksom, kan du utveckla det? Vad innebär det? En ganska tydlig aspekt av det är ju det här att vi i svenskkyrklig tradition har ju inte ett troende dop, utan ett... Jag kallar det för nådesdop kanske, jag vill inte säga barndop, för det är ju faktiskt så. Svenska kyrkan döper flest vuxna i det här landet, så det är så. Nej, men... Okej då. Nej, men mer det här att det inte på vår bekännelse som vi döps. Men också det att i dopet så ber vi att Gud ska uppfylla personen med den heliga anden. Och tror att Gud i och med dopet liksom utgjuter sin ande över den personen. Och det tänker jag vill inte ställa det i motsats till att man kan bli uppfylld av anden eller berörd av anden på ett personligt sätt. Men det, att tala om att den här personliga, så här, jag får nästan den Monty Python-bilden av liksom en gud som så här, lala, det är inte som ett andedop eller vad man använder för. Det är inte särskilt vanligt att vi tänker eller talar på det sättet i den svenska kyrkan, utan att i och med och under dopet och i samband med nattvarden så är Gud där med sin ande och liksom möter oss. Och att det är så traditionellt som det liksom har pratats, att det är där Gud verkar med sin ande. Och det är gott och det är bra och det är rätt. Men det är som du säger och som ni sjöng också förut här, att ja, men Gud går ju över gränser. Gud verkar ju inte som vi bestämmer att Gud ska göra, utan går liksom vidare. Och det är så oerhört häftigt med Gud, liksom hur på något sätt Gud sätter upp sina ramar för oss eller hjälper oss att förstå verkligheten, och sen kommer Gud själv och bryter ut ur det går utanför sina egna ramar nästan. Men det är ju, när du beskriver dopet så känner jag också igen ifrån på vilket sätt vi förrättar dop. Alltså det, i samband med dopet så tar vi alltid och lägger händer på en som döps och ber om att den heliga ande ska komma över den. Så att, ja, vi har nog många saker som vi skulle säga skiljer oss åt. Både säga, dopsyn och nattvarsyn. Men också i grund och botten så står vi... Står vi närmare varandra än vad man tänker. Än vad det står på pappret, tror jag. Ja, precis. Absolut. Ja. Ja, men visst är det så. Ja. Men Samuel, du har ju skrivit de här låtarna som du sjunger. Vad ska ni ta med oss nu till då? Ja, nu ska vi sjunga en sång som heter Thomas lovsång. En sång som skrevs som en respons på min kollega Andreas predikan om Jesu möte med lärjungen Thomas efter att han hade uppstått, efter att Jesus hade uppstått, och hur han möter Thomas. Thomas som många gånger har getts namnet tvivlaren, men som samtidigt i och genom sina tvivel ger uttryck för en djup tillit. Så i mötet med
texten, i mötet med Andreas predikan, så formades en sång som jag gav namnet Thomas lovsång. Bekännelsen för hög, när det jag tagit för givet tycks förlorat allt sitt stöd. Och när bönerna jag ropar ekar ihåligt och tomt, glädjen vänds i oro. Och när minnena gör ont, då vill jag ändå vara nära. Vill jag stanna här hos dig, vill jag tro att du finns kvar här, vill jag tro att du är där. Då vill jag knäppa mina händer som ett tecken för en bön, som inte orkar flyga men som jag hoppas att du har. Alla känslor runnit ut, när jag inte vågar hoppas, när jag inte ser något slut. Och när allting som ska göras bara hänger på mig själv, förväntningar och måsten ifrån morgon och till kväll. Då vill jag ändå vara nära, vill jag stanna här hos dig, vill jag tro att du finns kvar här, vill jag tro att du är där. Då vill jag knäppa mina händer som ett tecken för en bön, som inte orkar flyga men som jag hoppas att du har. Bli kvar hos mig, bli kvar hos mig. Jag behöver dig, ja. För du är den som är mig nära, den som stannar här hos mig. Få mig tro att du finns kvar här, få mig tro att du är där. Allt är lagt i dina händer, varje tanke, varje bön, som inte orkat flyga men som du lovat att du har. Bli kvar hos mig, bli kvar hos mig. Jag behöver dig. Tro att du finns kvar här, få mig tro att du är där. Allt är lagt i dina händer, varje tanke, varje bön, som inte orkat flyga men som du lovat att du har. Tack Sofia och Mattias, vad gott att få prata och samtala med er. Vi ska också nu välkomna upp två stycken nya gäster. Marie Willemark som är kårledare för Frälsningsarmén här i Linköping. Välkommen. Tack. Och Maria Linder, pastor i Missionskyrkan här i Linköping. Och Missionskyrkan som är en del av Ekumeniakyrkan. Precis. Och som också, det är fler ekumeniska församlingar här i stan. Vilka det är?
Ja, men precis. Baptistkyrkan i Linköping är också en del av Ekumenikyrkan. Och sen så finns det ju fler utanför stan också. Ja. Mm. Och ni gick samman i gemensamt samfund, baptist och mission och metodistkyrkan för några år sedan? Precis, snart 10 år sedan faktiskt. Är det så länge sedan? Ja, det är det, snart. Och sen förresten, Evangeliska frikyrkan är också en sammanslagning av flera samfund. Ja, det är ju, Citykyrkan är en gammal HF-församling. Och sen var det ju med Örebromissionen och sen fribaptisterna var med. Och den, det var ett annat sekel liksom? Ja, ett annat millennium höll jag på att säga. Det var lite drygt 20 år sedan. Och Frälsningsarmén har alltid varit Frälsningsarmén? Ja, till namnet, men förhoppningsvis ständig i förändring. Ibland lite smidigare och ibland lite trögare som de flesta andra. Ja. Pingstdagen sagt, det handlar ju inte bara om andeuppfyllelsen och mötet med den heliga ande, utan konsekvenserna av det också, att kyrkan föddes den dagen. Vi brukar ju ofta äta tårta när vi möts ute på Nya Sottet Bjärka-Säby på pingstdagen. Och idag är ju kyrkan väldigt bred av många, många olika kyrkor, och vi har ju våra, vad ska jag säga, olikheter och så. Men Marie, har du någon liksom erfarenhet, något som har betytt för dig i mötet med andra kyrkor? Ja, det har varit en pågående skeende som Gud har lett i. Det första när jag kom ur, så att säga, lite den fyrkantigheten som man har som ung. Man växer upp i ett sammanhang och tror att så här är det mer eller mindre på andra ställen också. Eller det här är åtminstone det rätta sättet. Det var på ett av de här stora kristna mötena. G72 var väl det första i Göteborg redan 1972. Och möta där uttrycksformerna i väldigt många olika kyrkor var ju lite av en aha-upplevelse som öppnade horisonten rejält. Men jag kommer särskilt ihåg när jag var ganska ny som officer, början på 80-talet, och mötte ett katolskt ungt par som gav mig en tidning där Wilfrid Stenisen skrivit. Och det blev en sån stark upplevelse av att läsa hans skrifter. Och dels få liksom komma under ytan på katolska kyrkan som ju var, ja, främmande och var mycket yttre former som jag visste väldigt lite om egentligen. Och möta denna djupa andlighet och denna gudslängtan och föras in i lite av mysterierna. Det var så ljuvligt på ett sätt. Och det skyndade ju på lite den här processen av att söka Gud för vem han är och inte stoppa in honom i kyrkliga fack. Tack. Och du Maria, har du någon erfarenhet du skulle vilja berätta om som har betytt något för dig? Ja, men absolut. Jag har dels lite så olika erfarenheter av olika samfund och så, men den erfarenheten jag tänker på främst, det var någonting som hände 2014. Mm. Jag jobbade som ungdomsledare i 4 år i Vetlanda. Och på ungdomsfronten så var det väldigt god ekumenik. Vi gjorde jättemycket gemensamt hela tiden. Sågs kollegialt minst en gång i månaden och sådär, och gjorde gemensamma arrangemang. Men på vuxensidan så liksom ekumeniken hade haltat lite i några år. Mm. Efter lite olika debatter och sådär. Så att man träffades fortfarande, men man gjorde inga gemensamma arrangemang. Hade det liksom varit lärofrågor då som hade... Ja, det kan man nog påstå att det var. Ja, som hade gjort att man gjorde inte så mycket gemensamt helt enkelt. Men så föddes en längtan hos oss ungdomsledare att nej, men vi vill hjälpa de vuxna att komma samman också. Så vi hyrde Sapa Arena som är bandyhallen i Vetlanda. Och så samlade vi alla 15 frikyrkoförsamlingar och typ 15 missionshus som fanns i hela kommunen alltså. Och så gjorde vi en gemensam möteshelg
typ om det var Palmesöndagshelgen 2014. Så då samlade vi, jag tror det var 1100 personer på lördagskvällen och 1300 på söndag förmiddag i en kommun på 26 000 invånare. Och kom samman inför Gud. Och det var så levande och så... Det kändes så rätt att komma samman. Jag ska också säga att Svenska kyrkan var inbjudna och de deltog, men inte i liksom planeringen. Men de var där i alla fall. Så ja, jättegott var det. Mm. Ja, men det ser mig, vi har väl också en bandyarena här i Linköping som heter Sava. Ja. Igen, så kunna... Vi kan ta det sen. Det blir jättebra. Men den här erfarenheten, den förstår jag, liksom blev, den färgade dig verkligen också som ungdom att få vara med och liksom hjälpa de äldre också att ta ett steg där. Ja, verkligen. Hur har det följt dig sen då, liksom in i vuxenåren? Ja, men precis. Alltså, jag har ju alltid varit väldigt ekumenisk av mig själv. Och sen då att jag har läst på TOS, som är en gemensam utbildning för pastorer och präster, har ju följt. Under mitt första år på TOS gick jag jättemycket till Pingstkyrkan. Andra året jättemycket till Svenska kyrkan och sen då till Ekumeniakyrkan de två sista åren. Och så har jag skrivit min kandidatuppsats ur ett ekumeniskt perspektiv. Mycket på grund av den här erfarenheten. För att det kändes så gott. Kyrkan är ju en, liksom, det är Jesu Kristi kyrka i grunden. Det är bara lite olika uttryck och olika samfund. Så. Men när du tittar på de olika samfund, om vi tar, när du ser på Marie Willemarks Frälsningsarmén, då, vad kan du säga att de har funnit, liksom, vilka skatter har de som ni saknar? Ja, och som vi saknar, men i alla fall vad som är starkare hos just Frälsningsarmén. Ja, det var kanske lite direkt att fråga vad ni saknar. Ja, precis. Inte ni saknar något. Ingenting av det här. Nej då. Men om jag går tillbaka till min barndom från Jönköping, liksom. Jag minns ju fortfarande så här, när man gick på torget på lördagar med mamma och pappa så här, och så stod Frälsningsarmén där och sjöng och spelade och evangeliserade mitt på liksom lördag förmiddag. Det finns en sån frimodighet och naturlighet i evangelisationen som Ekumeniakyrkan vi kanske inte tar för oss på samma sätt. Det tycker jag är väldigt starkt och häftigt. Sen också grunden att man grundades för så här soup, soap, salvation. Det där citerar jag väldigt ofta och tycker det är väldigt bra. Ja, först liksom det praktiska i diakonin och sen evangeliet. Men vad är det som driver och behåller den här frimodigheten hos er? Hur ni håller ju ut i detta som det är. Jag tror det är mycket i vad vi alla gör. Har ju alltid liksom en push i vanor och traditioner. Så på så sätt är ju vanor och traditioner ett upprepat beteende. Kan ju vara en styrka. Men så är det ju en fara i det också. Att vi tappar bort kärnan och anden och livet i det här. Och det blir bara upprepning istället för en kraft. Men jag tror vi har det i vår tradition. Absolut. Gå ut till folket och nå människorna och möt dem där de är. Sen hur man kan göra det beror ju väldigt på omständigheterna. Och de gåvor ni talade tidigare om, andliga gåvor. Det är också det här. Vad har folk för gåvor? Och hur kan vi använda den gåvomix som finns i vår kår? Och då gör man ju lite vad man kan med det. Men det finns ju någonting i vårt DNA, det här gå ut, gå ut, gå ut. Den gamla illustrationen om någon som sa om kyrkklockorna. De ringer och säger kom, kom, kom. Men Frälsningsarméns bastrummarna säger gå, gå, gå. Vackert. Ja, verkligen. Men då Marina, när du tittar som på Missionskyrkan eller Ekumeniakyrkan, kan du se styrkor som de har som du skulle längta efter att ni hade mer av? Känner jag inte kyrkan här direkt, men tillbaka, om jag nu får gå tillbaka, får du säga hur relevant det är, så är min uppfattning av gamla missionssamfundet, Missionskyrkan, att det är gedigna människor, det är välutbildade människor, det är entreprenörer och det är välorganiserat och struktur och bra ungdomsarbete och liksom det fungerar och håller ihop hela vägen. Jag menar, det är ju en otrolig styrka i vilken kyrka och samfund man har, att det finns ordning och struktur. Så att det liksom finns några stommar att bygga det här andliga livet och kyrkan på. Så jag menar, den kapacitet som ni har i människor är ju en otrolig tillgång.
Vad skulle ni förresten säga att präglade oss som pingkyrka? Det är ju också mycket av entreprenörskap, det känner man. Människor som vågar ta för sig lite grann och vågar pröva nya grejer. Sen finns ju också detta att det är lite manligt dominerat, om man kommer från mitt sammanhang. Oh, men det är det. Manligt dominerat, majoriteten av präster i Svenska kyrkan är väl kvinnor? Ja, nu är det så. Ändå så har många den här bilden av att ja, men det är bara gubbar. Men jag tänker församlingarna generellt är det ju liksom som genom alltså, årtusenden har liksom burits av kvinnokraft. Ja, men så är det ju. Lite så ändå. Men jag måste säga om pingstförsamlingen här att jag tycker det är så häftigt att komma hit och se den. Alltså den blandning av människor. För pingströrelsen är ju väldigt stor liksom i hela världen. Och när människor med olika bakgrund som har sina rötter i pingströrelsen, vare sig det är i Burundi eller om det är i Brasilien, liksom, så har man hittat hem här. Så det är en fantastisk samling människor som är här, tycker jag. Och också det arbete som ni gör med och för konvertiter och även missionskyrkan förstås. Alltså det tycker jag är storslaget. I mötet med vad säger, de här internationella pingströrelsen då med de som kommer hit så blir jag väldigt utmanad av att faktiskt ta vara på och fördjupa det du kallar vårt DNA. Du nämnde det om er i frälsningsarmén, ni har trumma som slår, gå. Finns det någon motsättning för er i att liksom fördjupa sitt eget DNA eller liksom identitet som kyrka och med en fördjupad närhet mellan kyrkorna? Vetlanda, ni hade, där hade lärofrågor lett till liksom att man hade glidit ifrån varandra. Finns det liksom en motsättning mellan att fördjupa sin egen identitet och samtidigt söks närmare andra? Tvärtom. Jag tror ju tryggare man är i sig själv, ju lättare har man för samarbete. För man känner sig inte hotad. Frälsningsarmén och Citykyrkan, vi är ju grannar. Och vi har hittat samarbetsområden i det här att hjälpa människor. Det är så positivt. Jag håller verkligen med. Jag säger som sagt, när jag var 15 år, då var det livsfarligt att tänka sig utanför sin lilla box. Men ju, nu är man så fantastiskt mogen och gammal. Men så är det en helt annan sak. Men det är ju alltså rötterna, de kan ju inte bara gå neråt, de går ju utåt också. Liksom. Och det, vi har ju, ja, tillsammans i grejen. Allt tillhör er och ni tillhör Kristus. Det är inget exakt citat, men Paulus uttrycker det i sina brev. Att vi får ösa ur varandra källor. Ja, verkligen. Men nu är det pingst. 2020. En tid då pandemin har satt sin prägel på vårt samhälle. Vi sitter här istället för att vara på Slottsbacken. Men det här var ju väldigt trevligt, måste jag säga, att få ha er här. Men om vi blickar framåt lite grann och får drömma, vad skulle ni önska för den tid som ligger framför för oss kyrkor tillsammans här i Linköping? Så får vi landa vårt samtal i drömmarnas värld. Alltså jag skulle önska att vi får mer tillfälle att dela glädje med varandra, alltså varandras olika välsignelser och att välsigna varandra. Det känns som att vi ofta möts till gemensamma arrangemang. Och också kanske att man kallar sig samman när det uppstår något problem som behöver lösas. Men att vi också får alltså, mötesplatser då vi får dela varandras glädje. Det skulle jag vilja. Och också att vi får visa den här stan att vi är inte så himla olika. Utan vi är en Jesu Kristi kyrka med olika uttryck. Och ja, det skulle jag vilja visa mer för Linköping på något sätt. Vad säger ni andra då? Jo, att dela vår glädje, vårt hopp, vårt liv med Kristus och i Kristus.
Att visa på mångfalden är ett sätt att nå fler människor, att täcka upp fler områden i livet och i samhället. Och vi behöver inte jobba så otroligt mycket med massa formella strukturer i en ekumenik, men att vi hittar beröringspunkter där. Jättebra vad du säger. Dela glädjen i Kristus och ha tilltro till Gud, att det är han som uppenbarar sig för människor. Det är inte våra samfund vi ska presentera, utan det är livet som kommer genom den heliga ande och som skapar tro på att Kristus dog, han uppstod, han har stigit till himlen, han sitter där och har kärlek till människor i den här världen. Sofia? Ja, men vad de sa. Jag har liksom inget mer att tillägga. Nej, men visst är det så, alltså, att det handlar både om den personliga fördjupningen, att Gud får beröra oss mer och mer, och att det får liksom förvandla våra församlingar och vårt större sammanhang på något sätt. Under pingstdagen så möter ju Gud en samling människor, både kvinnor och män där i övre salen, som inte var så stöddiga från början, utan kände sig nog ganska vilsna. Men i och med den här pingsterfarenheten så föddes en ny frimodighet och en ny förmåga att stå upp och gå ut med evangelium. Men jag tänker att det börjar någonstans med kupade händer för att kunna ta emot det Gud vill ge. Och kanske finns det i den tid vi är just nu extra förutsättning att sträcka fram de här kupade händerna och med förväntan se fram emot vad Gud vill göra. Vad fantastiskt roligt att få möta er här i Kupolen Linköping och den här pingstdagen samtala om detta viktiga. Vi ska avsluta det här nu med att Samuel med team, ni får sjunga en till sång för oss. Varsågod. Du som ville mitt liv, du som är där jag är, du som lovat att alltid finnas där. Du som ville mitt liv, du som är där jag är, du som lovat att alltid finnas där. Du förväntar ingen annan än den som du ser, för du känner den jag blivit, den jag aldrig blev. Du vet alla mina styrkor, alla svagheter och sår. Du vandrar vid min sida, du är med mig vart jag går. Och du vill skapa något vackert, det som är mitt liv. Du vill lära mig där. Du som ville mitt liv, du som är där jag är, du som lovat att alltid finnas där. Ifrån djupen i mitt inre kan det växa något nytt. Ur den verklighet som blivit kan den nya dagen. Du står fast när annat faller, fast
fastän dagar blivit år. Och du vandrar vid min sida, du är med mig vart jag går. Du vill skapa något vackert, det som är mitt liv. Du vill lära mig att leva, för att jag ska leva fri. Det är så det är, och så det ska förbli. Vägen till livet leder mig hem. Ja, det är så det är, och så det ska förbli. Så den här pingstdagen 2020 så vill vi ifrån kyrkorna här i Linköping få påminna oss alla om att vi har en Gud som går med oss och vi har en Gud som är nära oss. Det blir vi påminna om i pingstens budskap, men också att vi hör ihop. Även om vi är olika, även om vi kommer med olika bakgrund, så är vi ett Guds folk. Och med det så vill jag tacka för idag. Och jag skulle vilja att du, Sofia, avslutade med att be tillsammans med oss. Gud, vi är här med våra kupade händer. Och vi ber att du är, att du kommer och möter oss. Att du möter oss med din heliga ande den här pingsthelgen. Precis där vi är. Du ser situationen som vår värld är just nu. Du ser frustration, oro, rädsla. Men också hopp och längtan. Och vi ber att du kommer med din ande just i allt det här. Tack Herre för dina församlingar runt om i den här stan. Att vi tillsammans får vara din kyrka här i Linköping. Gud, du är den som är hela kyrkans Herre. Jesus, du är vårt huvud. Och helig ande, du är den som fyller oss med ditt liv. Kommer din välsignelse till var och en av oss. Vi ber om det i Jesu Kristi namn. Amen. Amen.